rulla igång den här matchen. Det gör hon i detta nu. Så får vi se då om det blir en förväntade matchbild med väldigt mycket Rosengård och ett Umeå som kanske går lite mer på kontring. Det tar inte många sekunder innan Rosengård kommer tillbaka. Här är det läge. Kan det bli 1-0? Oj, vilket läge för Sköldsgård. Och det när spelet ser ut så här ska jag säga. Björn Sköldsgård. Ja. Den bollen hittar fram till Larsson som är farlig i straffområdet. Björn med bollen och skott och Enblom tar den. Och så får inte Umeå undan. Här kommer Bennison och så har vi 1-0 för Rosengård. Till slut gick det inte att hålla emot. Den femte hörnan det här om jag har räknat rätt. Tiden är ute. Men här kommer ändå ett skott och det är ett bra skottförsök. Så lyftning och Enblom tappar den bollen men får tillbaka den. Och så har hon fått en frispark dessutom. Hög hörna, blåser nästan in i mål den där bollen. Outtröttliga svenska damspelare. Nu är det Larsson igen med en härlig mottagning. Och, ja, det där luktade ju lite straff också faktiskt. Rosengård. Som har hörna, kommer en ny sån här hög hörna som blåser. Här kommer skottförsök och det är 2-0. Och det är Veje om jag inte ser fel. Katrin Veje. Nu är det kvar av den ordinarie matchtiden. Här kommer Veje, inspirerad efter sitt 2-0-mål. Inlägget är bra och styrningen är fantastiskt bra. Är det Cankovic? Nej, det är det inte. Tror. Och nu vet jag dessutom att sluta med 3-0-seger för Rosengård den här eftermiddagen i ett soligt och varmt och blåsigt Umeå. Så vinner alltså Skånelaget ganska klart till slut även om det var jämnt målmässigt väldigt länge i den här matchen. Rosengård upp på 12 poäng. Då är det flera matcher som bara är halvvägs idag och så dessutom då mötet mellan Skylt som berättar att avsluten var 14-2 för Rosengård, att hörnorna slutade, precis som jag sa, 11-4. Ja, jag nämnde de siffrorna i alla fall i slutet av matchen.